Okej. Skulle göra skruvar idag, sa vi. Till den här mobilhållaren. Det ska vara M8. 2 stycken. En ska ha en gängad, eller en längd på själva skruven på 10 mm. Och den andra får bli 20 mm. Och det ska vara M8 gånger 0,8 gäng på den. Då börjar vi med att göra en sketch här. Då ska vi börja med att göra själva den här 8 mm stången på skruven. Den ska vara, vi kan göra den som är 20 då. Den ska vara 20 lång och sen så ska det vara en liten fläns på den som är 5 mm lång och sen så själva anordningen som vi brickan som vi vill skruva på, den ska vara 3,5. Så vi har 28,5 lång skruv ska vi ha här egentligen då. Men då är huvudet alltihop inräknat, totallängden. Då gör vi så här, vi tar en cirkel. Här, vi sätter den till 8 mm. Så. Och sen så går vi ur sketch här och väljer extrud. Där. Så. Vi tar tag i pilen där och så drar vi iväg den och sen så skriver vi i rutan här uppe så skriver vi den rätta längden vi ska ha. Som var 28,5. Så. Sen säger vi okej. Sen ska vi göra den här flänsen då som ska vara 5 mm och den ska vara 12 i diameter. Och då får vi ju lite reda på vart har vi sketchen så vi kan se den. Och vi klickar här och så klickar vi där. Där har vi den. Så får vi gå in och göra edit på den. Och så får vi rita in nästa cirkel här. Och den ska då vara 12. Och sen kan vi göra finish. Då ska vi ha den här. Den ska gå neråt åt det hållet. Extrud. Den ska inte vara new body utan den ska vara join. Distans. Nu ser jag inte. Och där. Nej, hur är den vägen? Jaha, den ska märkas. Däråt. 5 mm. Så. Men det stämmer inte. För att den ska vara mer. Den ska vara 5 mm plus skruven som ska vara 3,5. För den kommer också gå däråt. Så gör vi edit. Går in och ändrar det där måttet 5 där till 8,5. 8,5 mm. Så. Sedan ska vi ha själva skruvskallen. Får vi gå in i sketch här igen. Edit sketch. Det här kunde jag ha gjort alla de här cirklarna på en gång. Men nu valde jag att göra så här bara för att visa lite bättre då. Så. Och den skruvgrejen den vill jag ha 18 i diameter. Så. Och så vill jag ha lite grepp i den så att det blir lätt. Och den är ju rund nu och halkar är ju lätt. Så då tar vi och gör en cirkel här. Ja, vi kan lägga en cirkel ungefär där så. Så det vad ska vi säga? Vi kan säga 4 mm diameter. Och sen klipper vi bort heter det, inte bort. Så, där. Och sen finns det en funktion här som heter cirkelmönster.
tar vi den. Och sen så bestämmer vi att den ska vara flera stycken sådana runt här. Och sen kan vi kolla då, om vi inte vet hur många vi vill ha, så kan vi klicka oss fram här. Till exempel och prova lite hur det... Ja, det är 4, vi kan ta 8. Ja, det går mer. Där har vi det, så små pilar. Där 8, 10, 12 kanske. 11. Ja, det är lagomt. 11 stycken. Så. Sedan går vi ur här. Och så drar vi en extrod på den också. Där. Så. Och den ska där åt 3,5. 3,5 millimeter. Så. Där har vi nu så som den kommer att se ut. Förutom att det finns inga gänger på den. Och då gör vi så här. Nu är det ju så här då, att i änden här så skulle man ju vilja ha en liten fas så att inte gängerna går ända ut hit, för den är väldigt svår att få att ta i hålet. Den vill ju fasad lite grann här i änden. Och då var det faktiskt så att någon som föreslog att ja, men det är ingen konst, då tar vi den här och sen en chamfer här och märker den. Och sen gör man en liten, ja, vi kan säga hur många millimeter ska vi ta den. Den första här. Ja. 0,8 millimeter. Ja, och sen så skulle jag vilja haft den lite längre ner där. Den försvann han här, så nu fick jag inte chans att skriva det, men jag vädligt på den och sen så vill jag skriva här, vill jag skriva någonting. Kanske 1,5 millimeter. Så där. Då har vi en fas här. Sen gör vi gänger här. Nu ska vi se på något dumt här. Så, där. Gänga den. Den går inte att märka den här längst ut. Den är så där bara. Så att om vi nu gör gänger här. M8 gånger 0,8 som jag vill ha. Okej. Ja, vad blir det då? Jo, kolla här. Det går ju inte. Den här får man ju aldrig in kan ju aldrig skruva in överhuvudtaget. För gängerna går inte ut på den här. Så det finns ingen öppning in till gängdelen här. Den är stängd här. Tack vare att den har inte gängat någonting på den här yttre delen här. Den slutar helt enkelt att gänga där. Och då har vi ju full diameter runt här ute. Och då får vi ju inte in den och kan gänga in den i hålet. Så det funkar inte. Så hur gör man då? Jo. Då backar vi här helt enkelt. Ångrar oss lite här. Vi ångrar oss ända dit. Nej, det gör vi inte. Vi behöver inte ångra oss ända dit. Vi kan... Jo, det måste vi. Hej och hå. Det är den. Den där vill vi inte ha. Den tar vi bort. Delete. Men gängerna vill vi ha. Så. Ja, då ska vi se. Då finns det ett litet annat knep vi kan använda här. Det är att först så tänder vi den här så att vi ser vart vi är här, koordinatsystemet här. Och då ser vi att det finns en, så jag la den ju i centrum, så det finns ju en bild där som går precis rakt igenom centrum på skruven där. Då gör vi så här att vi gör en sketch där. Så.
Jag vänder upp den igen åt andra håll. Jag tycker det är mycket mer bekvämt att jobba så, ja. Så, där har vi skruven. Och här vill vi ha en fas. Då är det ju så här faktiskt att vi kan säg att vi vill ha den 1,5 millimeter ner. Då tar vi och ritar ett streck här så. 0 grader så i vinkel. Sen tar vi dimension och så lägger vi det strecket 1,5 millimeter ner så. Ja. Sen gör vi ett streck därifrån och upp här. Och den vill vi ha en vinkel på den här fasen och då kan vi sätta den till, vad ska vi sa, vi kan ta vinkel däremellan och däremellan på, säg 60 grader då. 60 grader. Så. Sen stänger vi den här trekanten här så. Och så. Nu ser ni vart det är en liten blå grej här. Det är för det är stängd. Då kan vi gå ur sketch. Och sen gör vi en revolv på den här lilla triangeln här så. Och då ska vi ha tag i axeln som vi ska göra revolver kring och den finns ju här inne den ser vi ju inte här så att då får vi släcka. Då kan vi släcka ner nu ser jag ingenting igen. Body här. Jaha, och det försvann den axeln. Vart tog den vägen nu då? Ska finnas en axel där helt enkelt. Det gör det ju. En centrum. Den där. Ja just det, gör han så lång den där skruven. Där har vi den. Så. Vi tända både igen här. Ja, där ska vi ha ett helt varv. Så det är 360 grader. Okej, tack. Så. Där har vi fasen nu. Och nu ser ni skillnaden. Nu följer den. Nu har vi ingången där. Gängingången. Nu funkar den här skruven och skruva in i ett hål. Det gjorde den inte förut. Nu är han rätt. Gängerna går ut i den här avfasade delen. Så att det finns en gängingång. Då är den klar. Eller ja, klar och klar. Jag kanske skulle ändra en grej på den faktiskt. Jag skulle inte behöva ha gänger ända in här. Jag behöver bara ha gänger ut i änden här. Så jag gör så här att jag går tillbaks dit till gänggrejen där. Edit. Och sen så sätter jag en offset för den där. Just den är fullängd klickad här. Den klickar ur. Så. Och sen så vill jag ha den här längden där vill jag ha 8 millimeter. Ja, det vart den gratis där. Så, nu blir den rolig. Den är klar. Så ska skruven se ut. Nej, det ska han inte. Vi ska göra en liten grej till faktiskt. Göra lite grej till. Vi ska göra så där. Så klicka i. Jag kan släcka den här sketchen där så. Vi klickar i här. Lite törligt, vi får klicka på allihop här. Den här skulle man ju kunna ha runda innan vi gjorde de här uttagen här. Då hade den ju, ja den hade blivit lite annorlunda rundad då, men det går det här med. Lite knövel och pricka i dem där. Sen får den se så att det inte glömmer någon, för då blir det träligt. Men de blir blå sträckorna när jag klickar på dem. Det syns att man har valt dem. Och så, nu ser de ut att vara blå allihop runt där. Ja.
Och då klämmer vi till med, vad ska vi ta? 1,5 kanske. Så. Nu ringer det här också. Tyst. Ja, nu är jag tillbaks igen. Ja. Jag fick ett telefonsamtal. Jag var tvungen att dra iväg. Nu är jag här. Nu har vi den här skruven här klar då. Eller vart var vi? Ja, det var vi väl. Färdig. Och vi har konat av den i änden där nere. Och vi har rätt gänger. M8 gånger 0,8. Då ska vi ha en kortare skruv. Den ska vara 10 mm kortare. Då ska vi göra så här. Då backar vi här. Så att vi kommer hit där vi gjorde den här längden här. Bestämmer vi här. Här bestämmer vi det. 28,5. Där ändrar vi då till 18,5. Så. Så stänger vi där. Och sen bläddrar vi fram här igen. Och där har vi den. Då är den klar. Sparar vi den också. Sen vill jag skriva ut den där, ja. Det vill jag göra. Där. STL-fil. Klick. Okej. M8 skruv lång. Så. Öppna 3D-programmet, utskriftsprogrammet. Importera skruven. M8 skruv lång, där. Så. Och den ställde sig upp där, helt rätt och bra, så ska han vara. Bara att skriva ut den då. Vit, ja. Start print. Där, nu är den på gång. Jaha. Och medan den är på gång att skrivas ut ska jag visa en annan sak här. Den här. Den var inte bra. Där. Och det beror på att den har jag skrivit ut i skrivaren. Jag ska visa lite närmare här. Den har jag skrivit ut i skrivaren stående upp så. Ja, så här med bordet inunder så. Den har stått på, skrivits ut så där på utskriftsbordet. Och det betyder ju att skrivaren skriver lager på lager här uppåt så. Så att tittar på sidan så där så skriver han lager på det hållet. Och då blir det väldigt skört. Man kan se hur de här trådarna ligger så här och de binder inte lika bra emot varandra. Varje lager binder inte så bra. Men om vi lägger ner så här, då kommer den att skriva trådarna så här istället. Lager för lager upp så. Och då blir det ju görsekt här, då blir det görstarkt. Men det ville jag ju inte, för att om jag hade lagt den här ner
på utskrivbordet så här. Ja, då hade kan ta den här så. Då hade den här legat så i luften här. Då hade det blivit sån här som man pratade om. Då hade vi fått skriva ut i luften. Fri överhäng. Och det är ju krångligt. För då blir det. Då måste man ha stag under. Skriva ut plast under här så stagar. För att den inte ska behöva skriva i luften. Men jag tänkte att jag testar det i alla fall. Så nu har jag fått en sån färdig här i min hand. Den blev vit den här gången. Och här har vi det här som har stagar då. Öppet så att det inte skriver i luften. Och det ska ju bort det. Så nu ska vi ta bort det, får vi se hur det ser ut under här. Det kan sitta fast så sagt då. Ordentligt. Men ibland kan den lösna jättebra, det är väldigt olika. Men det ser ju faktiskt jättebra ut. Jag trodde det skulle lämna mer spår efter, men det blir en fin yta här. Och här också, det blir nästan, det kan hända att du får skava lite med någon vass där så att den här kulan blir smidig. Lite slippapper kanske, men det blir jättebra ju. Och nu är den stark, den här bryter den inte sönder, den är görstark den. Så blir det då. Nu väntar vi alltså på skruvarna. Så kan jag sitta. Kameran där, så kan man vrida den. Vart är vi? Där. Vrida upp och ner och även så då. Nu kan jag se på vilka vinklar jag vill på kameran. Så nu väntar vi bara på skruvarna. Det ska bli spännande. Ja. Så här blev den då. Den blev utskriven. Det blev lite olika färger på den beroende på vilken plast jag hade tillgänglig. Men det gör väl ingen det för privat bruk så. Oj. Låser man här. Och de här plastskruvarna och muttern här fick jag skriva ut det M8. Jag provade med 0,8 mm gänger, men det blev för dåligt och släppte det. Så jag fick gå upp till standard 1,25 mm gänger. Då blir det helt perfekt. Kan man dra till så mycket nörker där. Sitter den så. Sen så kommer kameran här. Den ska vändas neråt. Då blir det ju så här. Och där. Kameran. Det är bara att hänga upp den här i lamphållaren. I den här slitsen här. Så. Och det ska vi göra nu så att den här kameran som vi filmar med här nu. Halli och den ska bytas ut då. Det är den som flimrar. Som jag sa, den här ska vara mycket bättre än filmkameran som jag har. Så nu ska jag byta ut den så får vi se hur det blir. Ja, nu sitter kameran på plats på lampan. Nu går det att skicka iväg den vart jag vill. Ja, så det är det. Nu var det klart det där hållaren då. Så att det är inte så mycket mer att göra med den. Så nästa video jag ska börja pyssla med det är ju det här kortet här då. Jag ska börja med att förklara för er då hur det ska användas och vad det ska göras med. Så att det tittar vi på nästa video. Tack för att ni har hängt med så här långt. Hej då!